Idag presenterar Folkpartiet och Jan Björklund en granskning av oppositionens skolpolitik. Det blir en tydlighet att vi tror på en gymnasieskola med praktiska utbildningar och lärlingsanställningar som gör att människor kan komma i arbete. Som står emot en idé som fanns med gymnasiereformen att alla ska få högskolebehörighet. Det låter sig sägas att alla ska få högskolebehörighet, men effekten av det har faktiskt blivit att gymnasiet har varit en utslagningsmaskin. Jag vet att det finns en del diskussion ute kring vår inställning kring komvux. Folkpartiet gillar komvux. Det är ett bra sätt att ge människor en andra chans. Den nya gymnasieskolan innebär inte att det ska vara omöjligt att få en högskolebehörighet. Den som går ett praktiskt program och vill det ska kunna läsa till en högskolebehörighet medan man går på gymnasiet eller ta ett extra termin eller ett extra år efter gymnasiet och komma igen. Vad vi nu skapar är däremot en möjlighet för skoltrötta människor att faktiskt se till att få en gymnasieexamen. Möt gärna människor med detta. Vi gillar komvux, men vi lyfter upp en situation där praktiska utbildningar och gymnasiet överhuvudtaget lyfts. Det finns också en diskussion kring så kallad konkurrenskomplettering. Det vill säga att idag är det möjligt att läsa upp VG till MVG. Den möjligheten tas bort, men det innebär att det finns möjlighet kvar att tenta upp det på komvux. Har ni frågor, hör gärna av er. Nu går vi in i den absoluta slutspurten. De närmsta dagarna kommer att komma ut flygblad, godmorgonbrev och ett antal slutspurtsmaterial att använda. Det är nu folk bestämmer sig på allvar. Se till att de på vägen mot vallokalen och de närmsta dagarna träffar ganska mycket folkpartister som kan se till att de väljer Folkpartiets valsedel på valdagen. Tack för ett bra jobb. Några dagar kvar. Kör hårt.